Och välkomna tillbaka till en ny krypto-update. Jag sitter på min balkong här i Limassol. Det var med en ny miljö och en ordentlig kamera. En ordentlig stadig mic. Lite bättre kvalitet istället för bara en mobilkamera. Jag tänkte gå igenom vad som hänt i krypto de senaste veckorna och senaste månaden. Och hur det gått för min portfölj. Prata lite om olika narrativ i krypto. Bitcoin-halveringen kommer snart, händer grejer. Theta har över 10 000 edge nodes. Vad innebär det? Och allt går i cykler. Så jag hoppar rakt in på hur det gått på portföljen. Jag köpte kryptovaluta där när jag sålde bilen för 60 000 euro. Och jag delade upp det i tre olika valutor. Jag gillar inte att kalla det valutor egentligen, men kryptotillgångar. Chainlink, vän. Tfuel vän och Theta Network vän. Theta Network och Tfuel är samma projekt. Men det är två olika valutor då. Eller tillgångar. Chainlink är upp 32%. Tfuel är upp 55%. Och Theta då som över natten här gick upp otroligt mycket. Upp 122% på mindre än 50 dagar. Och vad är det då i summor då? Det ska jag tala om för er. Theta är upp 24 400 euro. Give or take. Det ändrar sig jättesnabbt. Så när ni ser den här videon så kanske det är värt mer eller mindre. Men idag här så 27 februari så var det värt det. 24 400 euro i vinst då plus. Och Tfuel, 11 000 euro. 55% upp Tfuel. Chainlink har gått ner. Det var uppe rätt mycket för några veckor sedan. Man har gått ner lite, 32% plus där. Och 6 400 euro. Och totalt då blir det ungefär runt 42 000 euro. Och slår man ut det då till svenska kronor så blir det nästan en halv miljon svenska kronor. Och det är under 50 dagar. Så då förstår ni hur snabbt det går i krypto. Man kan inte sova på krypto så att säga. Du kan inte bara, om du hör en sak i krypto. Alltså jag investerar om 2-3 veckor. Det funkar inte så. Jag själv åkt på den mina för. Men jag gör lite research och så glömmer man bort det helt plötsligt för 2 veckor. Så köper man inte och så går man tillbaka. Hur gick det för den där projektet eller kryptovalutan? Det är upp 100%. Då får man lite saker, nu skiter i det. Men det jag vill att ni ska förstå som lyssnar. Förmodligen har ju majoriteten inte köpt någon kryptovaluta än, gissar jag på. Ska man då hoppa på nu när det gått så högt upp? Ja, inte allt. Har du 100 kronor att investera, jag säger 1000, så går inte in med 1000 kronor på en dag. Utan kanske dela upp det 100 kronor om dagen. 100 kronor, 100 kronor, 100 kronor då. 10 dagar framåt. Till exempel, eller en gång i veckan. Men nu kryptomarknaden är på väg in i en ny fas. Känns som att det går snabbare än vanligt. Wall Street köper extremt mycket bitcoin och det spär på altcoinsmarknaden. Och i vanliga fall innan halveringen så brukar det inte gå så snabbt. Men det känns som att marknaden prisar in mycket saker och då accelererar det här marknaden uppåt. Så att cyklerna blir aldrig exakt likadana eller exakt lika långa eller korta, utan det rimmar oftast. Alltså så här att det går antagligen lite tidigare, senare. Och så här, så man får alltid hålla koll på det när man ska plocka vinst senare. Men det är fortfarande väldigt tidigt skede. Jag skulle säga, om man inte gett sin i det, skulle jag säga, ge mig en liten summa, gör researchen efter och bygga en uppfattning om hur saker och ting fungerar. Vänta inte, vänta inte, vänta inte. För det går så snabbt i krypto just nu. Och jag tror att har du en liten summa och riskera så är det dags att investera. Som jag tycker. Jag är ingen finansiell rådgivare. Jag bara berättar vad jag har gjort med mina pengar. Och därför satte jag. Gjorde det öppet med min bil. När jag köpte eller sålde min bil. Och satte det i krypto. För att visa att shit, det kan gå så snabbt. Så egentligen så har det nästintill gått lite över vänta. Men inte långt ifrån. Jag tänkte att ja, det kommer gå snabbt. Men inte så här snabbt. Men det är ju det, så är det krypto. Åt båda hållen. Så ibland måste man bara stänga av lite känslor och veta när du ska
ta vinst eller när du ska sälja av din exitplan. Som inte bara hela tiden jag ska sälja, vi får se när jag säljer. Utan ha en liten plan av att ja, men kanske 20, 10 dollar där för theta. Man tar lite vinst, man plockar hem under tiden på vägen ut. Man behöver inte ta ut allt på en gång. Utan man kan skala av lite en gång i veckan under en 10 veckors period till exempel. Vilket är min plan att göra. Ta inte vinst allt på en gång, men sen skala ut precis som man skalar in. DC kallas också dollar cost average. Okej, olika narrativ. Vad är det som är hypat just nu? Innan var det lite gaming här i januari. Och sen så AI. Och sen så är det just nu Deepin. AI och Deepin är jättehypat. Krypto går alltid i cykler. Och i olika narrativ. Alltså Twitter snackar. Vad snackar vi nu om? Först snackar vi mycket om DeFi för 2020. Det var DeFi. Summer DeFi kallas det. Det gick så jävla... Alla DeFi-coins bara stack, de stack, de stack. Nu är det mycket, mycket Deepin och AI. AI som säkert har sett, som jag ska kanske lägga in en video här efter jag spelat in detta. Hur snabbt det har gått med AI. Nu kan man till och med skriva in text. Jag vill ha en video med en bil som kör i öknen, en stadsjeep, svart, bla bla bla. Och då får du en solklar bild, precis som att det är en helikopter som kör bakom. Det är otroligt coolt och... Så det är hypat. Så där Nvidia, ett stort företag som gör de här GPU-chippen. Den aktien har gått helt otroligt högt upp. Jag kan inte exakta summa, men det är flera tusen procent de senaste åren. Och blivit en av de största företagen i världen. Och då går också AI-valutorna i kryptotillgångarna upp. Och Theta har att göra mycket inom AI. Och GPU-kraft, de har edge-nodesen. De har över 10 000 edge-nodes. Det är väldigt komplicerat hur det fungerar. Men det är samma, jag har en dator hemma som är rätt kraftfull. Eller inte superkraftfull, men en ordentlig data. Där kan jag ha den som en maskin som löser massa problem åt AI. För de behöver kraft till att lösa problem och lära sig och utvecklas. Och då behöver man GPU-kraft. Och Theta har över 10 000 sådana här nodes runt om i hela världen. Därför också Theta fått en jäkla skjuts uppåt. Och Deepin, vad står Deepin för? Det står för Decentralized Physical Infrastructure. Alltså decentraliserad datorkraft runt om i världen. Bitcoin-halveringen kom upp här i april, mitten av april. Och idag, så för varje dag, så kommer 900 bitcoin ut på marknaden. Men efter runt 21 april, eller jag kan inte exakta datumet, 22-21 april, då kommer det gå ner till 450 ungefär. Per dag. Och om demand fortfarande, folk, efterfrågan är hög, men inflationen går ner 50% över ett dygn, då brukar det historiskt sett resultera att priset sticker otroligt fort. Men när folk börjar veta om detta här, så kanske det prisas in lite i förväg, och som vi ser nu blir en hype innan halveringen, och sen så kommer det fortsätta ännu mer under sommaren när väl inflationen är här och Wall Street, stora banker och institutioner, investeringsfirmor vill köpa bitcoin. Då kommer priset gå upp. Alltså priset kommer gå upp. Och när bitcoin går upp så kommer andra valutorna också att ta fart. Och ja, OpenAI då som kom ut här med Sora. S-O-R-A. Sora. Kom ut med en... Det är trial nu. Det är inte tillgängligt för alla än. Men de behöver GPU-kraft. Och vdn där på Theta Network kan säga att vi kommer nog batteriet på kameran laddade ur. Men vi kör sista här minuten snabbt. OpenAI, Sora, S-O-R-A, Sora. Där jag pratade lite innan om där man kan skriva in en text. Typ, jag vill ha en bil, jag vill ha en hund som gör detta, detta. På hel film. Så som att det är professionella människor med stor budget som har gjort det. Men det är bara en text och AI som löser allt. Vilket kommer att göra att filmindustrin kommer att ändras totalt. Och bli mycket billigare att göra sjuka filmer. Och man behöver GPU-kraft för att få dessa maskiner att fungera och lära sig. Jag kan inte alla detaljerna. Men Theta Network har massvis med patent. Jag tror de har över 10-tal patent där under dessa åren sedan de startade 2016-17
har filat då lite varje år olika patent, och de har patent på just det här decentraliserad GPU-kraft där man kan få tjäna passiva pengar. Så du kan få passiva pengar genom att låsa upp T-Fuel till de här edge-nodesen. Om jag har en dator hemma kan jag tjäna passiv inkomst. Och sista, allt går i cykler. Livet går i cykler, samhällsproblem går i cykler. Tufft vissa år, enkelt vissa år. Just nu befinner vi oss i vinter där det har varit tufft med covid, inflation, räntor, folk uppsagda. Så det har varit tuffa tider, eller är tuffa tider fortfarande i samhället. Och förmodligen kommer vi komma ut förr eller senare ur det, eller det kommer vi göra. Frågan är när, det vet man inte riktigt. Cykler, samma sak, räntecykler, businesscykler, aktiemarknaden går upp och ner. Det går alltid i cykler. Så kan man veta om hur de här cyklerna kan se ut, eller säga, ja men nu börjar det bli här vår, sommar i marknaden, och nu befinner vi oss i vår. Att saker och ting börjar hända. Aktiemarknaden har stuckit iväg, krypton på väg att sticka, börjar bubbla, och vi är till och med på gränsen över till summer, alltså sommar. Jag tänker snart, och vi har sommar med vädret, men också i business och med aktiemarknaden på väg in i sommar. Och det liksom kallas makroekonomi, där man zoomar ut, hur var vi på väg. Men just nu är vi på väg i bra tider när det gäller investeringar. Sen kan saker ändras, det kan bli tredje världskrig, det kan hända saker, Black Swan event som vi inte kan se. Men ska man säga datan, så är vi på väg in i sommar när det gäller för investeringar. För börsen och för krypto, framförallt. Och vi är i ett bra läge att, som jag tycker, att investera. Är man utanför marknaden och har bara cash, så inflationen käkar upp dina cash. Så det är svårt att investera nu för tiden. Har du bara cash så kommer du förlora pengar. Investerar du kan du förlora pengar. Så allt är en risk. Livet är en risk i sig, så det finns inga som är garantier. Jag tror att marknaden kommer att fortsätta gå uppåt under året, men kommer volatilt upp och ner. Höga toppar men också djupa dalar, men över tid så går det uppåt. Kryptomarknaden och aktiemarknaden går upp över tid. Ska du sätta dig i krypton och pengarna eller aktiemarknaden, whatever, vad du vill. Sätt inte mer du vill förlora för det första, och summor du inte behöver på 2 år minst. Alltså ha minst 2 år i mindset. Sen som går upp 10x, 20x, 30x har vi vinst såklart. Så att ja, detta var det. Men runt en halv miljon plus på under 50 dagar. Det är förmodligen bara början. Och ser fram emot att uppdatera mer och oftare vad som händer. Ni får det bra så länge. Ciao.